5 skott, that's all we need. Jag såg ju det. Åh! Oh! Oh my god! Okej, okay, så jag har ett konto som jag inte spelat på flera månader. Och vi ska nu spela en competitive match och se vilken rank vi kommer i. Okej, okay, så vi ska helt enkelt bara starta en komp och kolla vilken rank jag kommer i. Jag måste ju vinna då kompen, om jag förlorar då får jag ingen rank. Jag har inte delat på det här kontot på flera månader, så det blir intressant att kolla vilken rank jag kommer i. Så jag tänkte att vi gör en video om det. Okej, okay, så vi får börja som T. Och jag vet inte riktigt, ja, vi verkar ha en klan här. Det verkar vara norska där, för fan vad kul. Bise, bash och jag bara köddar alltså. Det är lite norska ord som jag kan. Fan, alltså jag skulle, om ni vet att jag ska göra en till sån här typ av video, glöm inte att ge videon en tumme upp. Jag vet inte riktigt hur jag ska få ett unranked konto till mig. Jag får väl köpa ett nytt konto någonting, jag har ingen aning. För typ ett år sedan så var det här kontot LE. Och sen så hade inte jag spelat på det på 4 månader typ. Och sen så fick jag en rank. Då fick jag Silver Elite Master. Jag vann första matchen och topfragga. Och jag kommer Silver Elite Master. Och sen nu har jag inte spelat på det typ på 4 månader till. Så det ska bli fett intressant att kolla vilken rank jag kommer. Alltså det kan bli vilken rank som helst. Eller inte global eller något sånt där. Men alltså någon dålig rank kan det bli. Guys, what rank are you? Because I'm unranked. What rank are you guys? I am gold. Gold what? Master Guardian. Okay, Silver. 5 skots, that's all we need. Jag såg ju det. Åh! Oh! Oh my god! What the fuck? Oh! Hey, okej, okay, de var ju taggade, men ändå alltså. Är det 3 skott? Eller alltså typ. Jag bara, that's all we need. Men det är ju så. 5 skott, det är allt vi behöver, jag säger det igen. Det är allt vi behöver, det är så lätt. Fast nu smurfar jag typ, så det blir så här, no shit, det är enkelt liksom. Dör jag nu, då blir det bara, det är bara pinsamt. Ja, men hallå! Ja, då är jag nu så är det bara pinsamt, säger jag. Mm. Så målet är att nolla. 16-0. Han får V2. Nu är det spelar in den här videon, så jag har fått 20 000 prenumeranter också. Så fick det helt fucking sinnessjukt. Så jag bara tackar för enda en av er som prenumererar på min YouTube-kanal. Ni är fucking bäst och det vet ni om. Och okay, vad? Nej, nu mutar vi den här jäveln alltså. Ni är fucking bäst, ni som har en Dragon Lore. Han har fucking Dragon Lore. Han har Dragon Lore. Kolla. Han har Dragon Lore. Sen då jag vill ha den. Yes, Dragon Lore. Den här är fan typ minimal eller någonting. Eller filtest, bra filtest kanske. What the fuck, vad nice en Dragon Lore. Är det clutch time nu? Nu är clutch time, kolla nu. Det var det för ljud. What the fuck, hörde ni? Hallå, vad har de gjort? Vänta, va? Är ni seriösa eller? Gabe. Ett fucking joke eller? Hör ni ljudet? Vad har de gjort? What the fuck? Jag visste inte att det var en uppdatering. Vad fan har Gabe gjort? Det är clutch time. Nej men det där är bara pinsamt. Ja men det där är också pinsamt. Aha! Yeah, but what the fuck is this sound? Yeah, I know what the fuck, it surprised me. What the fuck is Gabe doing? Can you drop me the, I don't know, what should I call it? Can you drop me the, you know, airsoft gun? Yeah. Det är ingen AWP längre. Ja, oh, jag droppade precis en Dragon Lore, vad fan håller jag på med? Okej, så det här går ju bra, helt ärligt. Det är 4-0, det är nice, det är väl nice buys. On site, it's defusing. Hallå guys, defusing. Tur att jag plantar kortar alltså. Eller gjorde jag det? Nej men! Nice. Det här laget verkar inte vara trollerilag, men jag kommer inte heller trolla. För alltså, jag vill ju vinna och få min rank. Jag vill inte direkt, tänk så förlora, måste spela en till liksom. Fuck no, jag ska vinna det här alltså. Är klar. Jag tror att döda min polare, jag bara nej! Jag vill att ni gissar vilken rank jag kommer komma i. Pausa videon nu och så skriver ni i kommentarsfältet vilken rank jag kommer komma till. Flashing. Ja, hallå! Jag fick ju han i djungel. Jungle. Alltså grön går ju, ja. Oh my god, okej, det här kan inte vara bra ranker. Det här kan inte vara bra ranker.
Han kollar ner i marken när han går. Mm, det gör han. You guys wanna do another match after this? Bara för att jag toppflaggar va? Ah, ja. Jag höll på att choka dicken. King ring! Bam! Okej, vi går 25-2 och det är 8-2, vilket är extremt dåliga stats. Och Samuel, nu får vi fan ta och steppa upp lite här alltså. Nu får vi ta och steppa upp lite. Det är för svårt, det här är för svårt för min... Alltså jag vet inte, det finns inte så mycket att säga om det här gamet alltså. Det är lätt. Det är lätt, okay, när det är rätt liksom. One is at bomb, AK. Easy boy. Då säger inte ens good job eller någonting, hallå? Yes. I know. Good. No, I'm not, I'm smurfing. My rank is supreme. Yeah, what rank are you on your main account? Yeah, supreme, I said. I'm hacking. I'm fucking hacking. Sight! On sight, I'm short. Vad gör han? Hur fan förlorar han det där? Det är lätt när det är lätt, men fan det här AWP ljudet. Gabe, alltså fucking fixa ljudet alltså. Det här är inte OK alltså. Det är fucking inte OK. Han sa inte ens tack, jag droppade ett vapen för typ 6000. Push! Tja! G-H! Oh my god, det där... Oh, men det där kommer jag aldrig gå, hallå? Ja, du hinner. Jag tror du hinner. Försök. Kom igen då. Nej, vad synd. Oh, nej. Force by. Come on guys. Force. Clutch time. Bomb is made. Look now. I turn on hacks. Easy boy. Probably going to get reported, but yeah. Good hacks, wow. Yes, yeah, search on this. Hello YouTube. I subscribe. Oh nice. Vi har 40 för alla. Jag vill lägga 5 till bomben. Kan vi lägga en 5 till bomb eller? Ja, det är klart vi kan göra det. Okay, playtime. Thanks. Okej, okay, så sista rundan nu, vad jag tror. Åh, en fucking Dragon Lord, vem så här? Åh, det är han, det är fucking han. Nej du. Du ska inte få en D-Lord, den här är min. Nej! Åh, men herregud, det är ett skämt alltså. Easy game guys. Ja. Yeah. Okay, I will subscribe to you on YouTube, man. Nice. I'll subscribe to you. Thank you, guys. Nice kill. Vilken rank får jag då? Silver Elite kom i. Okej, okay. Det var typ, jag kom i Silver Elite måste förra gången. Så nu kommer Silver Elite, så nu kommer en rank under. Ja, skitsamma. Silver Elite blev ranken vi kom i. Vi är 45 för alla. Så det var nice. Så om ni gillar videon, glöm inte att dra tumme upp videon och subscribe på kanalen om ni är nya. Ja, vi har fått 20 000 prenumeranter och tack som in i helvete för 20 000 prenumeranter. Ni som prenumererar på min kanal, ni är fucking bäst. Alltså, ja, ni är fucking amazing alltså. Så det kommer komma en 20 000 sub specialvideo. Jag vet inte när, men den ska försöka komma upp så fort som möjligt. Jag bara tackar er som subscribar. Ni är fucking bäst, alltså helt ärligt alltså. Så ja, tack för att ni kollade på videon. Ha en fortsatt dag och kväll, syns vi i nästa video. Peace out. Bam.